göra eget knäckebröd med honung är enkelt och det blir mycket gott. Rör ut jäst, honung och salt i kallt eller ljummet vatten. Blanda i rågmjölet när jäst och honung löst sig. Rör därefter i resten av mjölet och fröerna så att allt blandas väl. Låt degen jäsa några timmar. Rågmjölet utvecklar mer smak om degen får tid på sig. Dela degen i 6 bitar. Kavla dessa till tunna kakor med mjölet som sparats till utbakning. Borsta bort överflödigt mjöl. Lägg på bakplåt och stansa hål i mitten om du vill. Baka i 225 grader ugn. Cirka 10-15 minuter. Växla bakplåtar så arbetar du snabbare. Ta ut och låt svalna för att vara torrt i rumstemperatur.